Det här är del 2 av genomgången rotexpansioner. Vi hann inte riktigt klart förra gången med sista uppgiften. Det vi gick igenom här i den här genomgången tidigare var enkla rotexpansioner. Vi gick också igenom metoden lösning med kvadrering. Jag hade ett exempel på hur man löste där. Vi tittade på grafisk lösning av rotexpansioner. Och gjorde ett exempel. Här ska vi se. Där. Som var den enklare formen. Och så började vi med exempel 2. Där vi då har x plus 2,5 roten och x minus 9 är lika med 0. Här börjar vi med att se till att vi får den term med roten nu ensam på ena sidan genom att ta bort den från båda leden. Det vi hade kvar sen, det vi har på varje led, det kvadrerade vi. Och använde oss då av andra kvadreringsregeln i och med att vi har ett minustecken här. Vi förenklade uttrycket. Såg till att vi fick en nolla här i högra ledet så att vi kunde gå till PQ-formen. Där vi har vårat P här som är minus 24,25. Det är alltså P-värdet. Det är som står framför X. X ska inte vara med. Sen har vi vårat Q-värde som är 81. Stoppar in det i andra delen av PQ-formen och där var vi när tiden tog slut på genomgången. Här har vi då 24,25 och minustecknet ska vara med 24,25. För vi ska ju ersätta P i formen med det P-värde som vi har här uppe. Sen har vi Q-värdet som är 81. Det här kan vi nu gå in och förenkla. Och då får vi att x är lika med 12,125. Vi får plus minus. Roten ut 147,015652. Avrunda inte i en uträkning, utan är det så att man får ett exakt svar när man kvadrerar det här så skriver man upp det. Annars låter man det här vara kvar och fortsätter uträkningen i räknaren. Där vi går vidare och då får vi plus minus roten ur 66. 0,05625 och då har vi 12,125 här. Och det innebär att vi har att x är lika med 12,125 plus minus 8,125. Hade vi nu avrundat under gång så skulle vi inte få 8,125 och inte få de här hela rösterna som vi får när vi räknar ut det här. Åtminstone en av de hela rösterna minus 8,125. Det vill säga x är lika med 4 och x2 är lika med 12,125. Minus 8,125, inte alls plus ska vi ha. Och då har vi 20,25. Och som vi vet sedan tidigare delen av genomgången så behöver vi testa den här lösningen. Och det gör vi genom att kopiera den här. Titta ner den hit. Klistrar in den.
Och så stoppar vi in x är lika med 4 och x är lika med 20,25 i vår ekvation för att se om det, de här rösterna, om de funkar eller om vi har någon falsk rot. Då får vi 4 plus 2,5 gånger 2. Så vi ser 4 plus 5 och så har vi minus 9 här. Och det innebär då att den här är okej. Men går vi in här där vi har 4 gånger 2,5 eller plus ska det vara. Gånger roten ur 20,25 minus 9 är lika med 0. Så kommer vi att se att det här inte fungerar. För då har vi 4 plus 2,5 gånger 4,5 minus 9 är lika med 0. Och här ser vi ju att 2,5 gånger 4,5 är ju redan det större än 9. Så det här fungerar inte. Vi har en falsk rot. Så det innebär att våra svar på den här uppgiften är var x är lika med 4 löser den här rotekvationen. Och det som då är viktigt att tänka på är att när man löser den här, testa dina svar och se om de stämmer. För vi anger ju i det här svaret att x är lika med 20,25. Då kommer du få fel på uppgiften, för det är en falsk rot. För det är enbart x är lika med 4. Som löser den här uppgiften. Det vi har tittat på nu är enkla ekvationer där man direkt kan gå och kvadrera båda leden. Och vi har tittat på lösning med hjälp av kvadrering. I en annan genomgång så kommer jag gå igenom lösning med substitution.